Vet du var Nambia ligger? Nambia? Mm. Ja. Va? Det var ju ett land som Donald Trump hittade på. Nambia? Ja. Namibia, tänker jag på. Exakt, oh, eller Gambia. Det var det misstaget som man kan ju anta att han gjorde när han höll tal häromdagen. Och det här föranledde naturligtvis en hel del skämt på Twitter. Mm. Nambia. Exakt. Vi har en Afrikakarta här, så vi tänkte bara för säkerhets skull säga att Nambia hittar vi inte, däremot hittar vi Namibia. Zambia och Gambia. Sorocco finns inte heller, och det finns inte Uganda, och så här sa Donald Trump. I'm greatly honored to host this lunch, to be joined by the leaders of Cote d'Ivoire, Ethiopia, Ghana, Guinea, Nambia. Nambia's health system is increasingly self-sufficient. Jag läste en twittrare, jag tror det var ifrån Namibia faktiskt, men jag tyckte det var bra att det kom lite fokus på landet i fråga, att han gärna fick säga fel fler gånger. Ja, det kanske var lättare, men lite kul var det i alla fall.